Vad sa du, gubben? Med massa grejer. Är det massa grejer? Men då kan du sopa upp det. Det vågade. Okej. Går det bra? Det vågade. Det vågade. Det vågade. Pappa. Pappa. Vad finns där då? Framtid. Så där, har du städat klart och nu går vi hem, Felix. Mamma säger. Fortfarande? Måste